är tillbaka med en annorlunda video. Jag har varit på en bakluckeloppis i Trollhättan idag. I ett ställe som heter Västra Tunhem. Och jag har fyndat en del lite roliga och udda saker som jag tänkte visa er. Jag glömde ju bort att filma på loppisen. Det skulle jag gjort och kunde visa lite hur stor loppisen var. Men det glömde jag bort. Jag kan bara visa er vad jag har köpt. Men det kan ju bli kul det med. Så att det blev en del goda grejer. Jag hade min kompis Maria till hjälp. Hon är jättegod tjej. Då ska vi se var jag ska börja någonstans. Jag kan ju börja med de här lite vanliga tråkiga sakerna, som de mest förutsägbara sakerna som ni kan gissa er till vad jag köper, och de lite tokiga och roliga sakerna sist då. LP-skivor. Det är ju ganska förutsägbart att jag köper. En LP-skiva då. Jim Gidhed. Jag tror han är göteborgare. Den här LP:n. Den hade jag inte i min samling. Jag har den bara på CD. Den heter Jim. Han var ju med i Melodifestivalen med låten Kommer du ihåg mig? Han var även sångare i bandet Alien. Och låg på trackslistan med låten Only One Woman. Den här skivan är från 1990. Väldigt bra sångare. Eftersom man är från Trollhättan så måste man ju köpa skivan Macken. Jag köpte den för att min son Melker inte har den här LP:n. Och han älskar att gå till våran Macken-lekpark som vi har här i Trollhättan. Trollhättan har en massa temalekparker. Vi har också en skrotnisse-lekpark. Som är baserad på tv-programmet Skrotnissen. Så den här ska han få när han kommer till mig på måndag. Då blir han glad. Han samlar också på LP-skivor. Han är 6 år ju, så klart han ska ha en stor skivsamling snart. Den ställer jag åt sidan så han kan få den. Och en LP med Dan Reed Network. Lätt lyssnad rockmusik kan man inte säga att det är. Laura Branigan. Som jag kallar det här. Pop, radiopop från 80-talet. Per Gessle har skrivit låtar till den här tjejen. Undrar om han har skrivit något på den här plattan? Det tror jag inte. Den här är från 88. Nej. Den är från 90, den här skivan också. Den hade jag inte i min samling. Annars har jag nog en alla hennes skivor. Ett annat sak nu. Mike Oldfield. Han har släppt jättemånga skivor. Men just denna sak nu. Det var inte så mycket LP-skivor på den här loppisen. Och det, de som hade LP-skivor, de hade bara grejer som jag hade. Ofta så ser man ju samma skivor om igen. Det är lite tråkigt. Det blev lite CD-skivor också, väldigt lite. Ett band, ett dansband som heter Dodo and the Dodos. Ja, visst heter de så. Jag fann att de var bra. Såg dem på TV på 80-talet. Kan inte minnas så mycket om dem som jag var tvungen att köpa den. För den var billig. Queen Greatest Hits 3. För 5 kronor i nyskick. Så jag högg den. Michael Jackson, Black or White Maxi Single, CD-single. Min CD har försvunnit. Så att jag fick köpa en ny för en femma. Det var inte så farligt. Soundtracket till filmen Monopol av Galenskaparna. Trevlig grej att ha på CD. Det var det som var på
LP och CD. Då köpte jag en liten rosa Barbapappa-figur. Som är av något skönt material. Som är lite så här stressgrej som man kan hålla på och trycka. Och när man sitter och håller på att gå igenom videoband. Jätteskön. Den gillar jag. Och den är rosa såklart. Underbar. Han får sitta bredvid mig här. Kolla så jag sköter mig. Vad ska vi ta nästa grej då? Jag hade ju en till rosa sak. Vad la jag den då? Säg att jag tappar bort den. Ja. Jag kan ta den här fina grejen som har med musik. Det här är fantastiskt. En sån här grej ska egentligen inte... En sån här grej kan man inte köpa. Ja, ska vi se. En t-shirt köpte jag. Alltså en crew-tröja. Någon som har jobbat med Bob Dylan på hans 2011-turné. Har gett bort den här tröjan till någon och så har den hamnat på en loppis. Och så köpte jag den för 50 spänn. Coolt. Tyvärr är jag för smal för att få på mig den. Men jag får den som en... Har den i garderoben. En XL. Jag behöver en medium. Den är cool i alla fall. Så. Nu kommer det lite serietidningar här. Den här visste jag att det fanns en sån här serietidning. New Kids on the Block. Nummer 4, 1991. Jag minns inte alls att de här hade en egen tidning. Jag tror att de flesta kommer väl i alla fall ihåg popbandet New Kids on the Block. Med låtar som Cover Girl och... Ja, nu kommer jag faktiskt inte ihåg några mer låtar med dem. Skriv gärna i kommentarer vilka låtar ni kommer ihåg med New Kids on the Block. Det finns affischer på de här i alla fall. Eller så här. Bilder man kan sätta upp på väggen. Men de här var kvar. Så det, och här var alltså mitt uppslag också. En cool grej. Om man samlar på udda musikgrejer. Det är också en cool grej. En amerikansk serietidning. Simpson Comics. En Simpson serietidning. Ser ut så här. Det visste jag inte att det fanns. Åh, det här blev jag så glad över att hitta. När man var liten. Här köpte jag varenda nummer som kom. Tidningen Okej. Helt underbart bra tidning. Jag kommer med 2 stycken nummer i jättebra skick. Tyvärr är mittenplanscherna borta. Eller planscherna som låg i mitten är ju borta. Men det är de alltid när man hittar Okej tidningar. Men bra pris var det på de 20 kronor styck. Tycker jag är helt okej. I den här är det Kraftverk. Bara en sån sak. Depeche och Shom Shenshar, Andochin, Alphaville. Det är synt special i den här. Så det ligger mig varmt om hjärtat. Ja, härligt. Det blir kvällsläsning på de här. Oh, just det. De här ja. Och det här är något som jag aldrig sett. Jag vet inte, ni kanske har sett sånt här. Men jag visste inte att det fanns en serietidning som heter... Sagotidningen Disneyland från 1973 är det här.
Den är stor. Den är väldigt stor. Den är typ dubbelt så stor som en vanlig serietidning. Och känns väldigt lyxig. Snyggt kolorerad serietidning. Väldigt tunt papper. Och så är det lite pyssel blandat med serier. Aldrig sett den här tidningen. Jag köpte 8 nummer i alla fall. Det fanns bara 8, så jag köpte allihopa. Kan jag visa några, så jag inte visa allihopa. Men de är väldigt snygga. Så om man gillar Disney så kommer man säkert gilla de här. Här har vi Pinocchio. Boråsaren. Ja, men det är kul att köpa lite olika saker. Risken är att man börjar samla på massa saker för att man börjar med något skoj. Åh, just det, den här ja. Det här var ju nästan egentligen det roligaste jag köpte idag. Köpte en GT, alltså en Göteborgstidning igen, från 1967. Och kolla vad det står på första sidan här. En UFO-observation, ett flygande tefat har siktats i Västsverige. Och det är även en... det står en stor artikel också inne i tidningen. Sånt här tycker jag är himla kul. Gamla svenska UFO-observationer. Jag som är lite så UFO-nörd. Så tycker jag det är skitkul att se såna här svenska grejer. Och så kan man också läsa om en trollhätt flicka som har försvunnit på Las Palmas. Ja, och så måste jag nästan läsa om hur det var 24 april 1967 Svensktoppen, hur listan var där den veckan. Nej, det är en liten reva i tidningen. De är ju lite sköra, gamla tidningar blir ju lite så här spröda och sköra. Så man får bläddra superförsiktigt. Här kommer Svensktoppen. På plats nummer 10. Åke Grönberg, Svarte Rudolf. Nummer 9. Marianne Kock, Vackra sagor är så korta. Plats nummer 8. Country Four, Minns i november. Country Four var ju Pierre Isaksons band. Innan han blev soloartist. Artist Pierre Isaksson, han som dog i Estonia-olyckan. Han med Då går jag ner i min källare. Och plats nummer 7. Hep Stars, I natt jag drömde. I natt jag drömde som Cornelis Vreeswijk skrev texten till. Plats nummer 6. Sven Ingvars, Du ska tro på mig. Plats nummer 5. Family Four, Det ska vara gamla låtar. Family Four är det enda svenska bandet som har vunnit Svenska Melodifestivalen 2 gånger i rad. 4. Anna-Lena Lövgren, Placida Amor. Plats nummer 3. Östen Warnerbring, Som en dröm. Just det, 1967, det var ju det året som Östen vann Melodifestivalen. Och det var också det året som var sista gången då, som SVT sände i färg. Svartvitt menar. Som de sände i svartvitt. 1968 var alltså första året som det var i färg. Och plats nummer 2. Ann-Louise Hansson och Cornelis Vreeswijk sjunger Jag hade en gång en båt. Så Cornelis Vreeswijk var med 2 gånger egentligen på listan. Både en gång som artist och en gång som textförfattare. Och nummer 1. Jan Malmsjö. En sång en gång för länge sedan. Och den har jag även Tom Jones spelat in. Och då heter den... Ja, jag kommer inte ihåg. Minns inte. Men jättekul information från en gammal tidning från 1967. Men framförallt kul med UFO-observationen där. Då ska vi se, vad var det mer? Jo, något som är jättekul tycker jag då. Jag köper ju ibland gamla så kallade veckotidningar. Men det här var inte veckotidningar. På den tiden var herrtidningar.
tidningen C. Här har vi Ricky Brush naken, insvept en skånsk flagga. Och så är det även lite nakna damer inne i tidningen här också. Men det kan jag inte visa, för då kan jag inte lägga upp det på YouTube. Och en tidning från 1960... Men vad står det? Ja, 1960. Och då handlar det om Ingmar Johansson, boxaren. Ganska mycket. Tidningen C heter den. Och en till från Svensk Damtidning från 1960. Det här, Svensk Damtidning innehåller inget naket. Det är bara, det här är en ren veckotidning. Och tidningen C från 1975. Här kan man läsa om Lill-Babs äventyr i vågorna där. Himla roliga reportage i de här tidningarna på riktigt alltså. Tidningen C från 1973. Och en tidning C från 75. Där har vi om Ingemar Stenmark. Och det är väldigt roliga reportage och väldigt roliga reklam och sånt där. Kul att se. Här har vi Saxons från 69. Oj, här är det för mycket naket. Om man håller över här kanske jag kan visa. Här kan man läsa bort med hockeyhororna. Här är en tidning C från 72. Så det var de så kallade veckotidningarna. Och så köpte jag ett. Men vad är den där rosa grejen jag köpte? Jag får nog klippa det här, för den vill jag verkligen visa. Det här är det. Ett armbandsur köpte jag. Jag vet inte hur mycket ni kan se att det är rosa. Jag har ju ett i metall. Ett Casio. Retro. Typ. Armband. Men det här var ett rosa. Det är så miau. Och något som är lite kul att det är en katt där. Innan jag kallar mig för Rosa Mannen så kallar jag mig för DJ Cat. Och då kallar väldigt många mig för katten. Och så är det en katt i här. Så det är lite kul att det är rosa. Och så är det en katt där. Då blir det liksom Rosa Mannen. Och så är det katten. Att det blir liksom båda världarna. Det gamla och det nya. På en och samma klocka. Den var värd 30 kronor i alla fall. Men ett coolt sällskapsspel från 80-talet. Tada! Här tycker jag var så nice. Och det är helt komplett. Spelet skulle tydligen vara sjukt tråkigt att spela, men det är en snygg låda. Den gör sig snygg på en hylla eller någonting. The Real Ghostbusters. Så den ska jag ställa på en hylla någonstans. Så. Det var dagens loppisfynd i alla fall. Det var vad jag hade att visa idag. Imorgon är det en till loppis här i stan i stadsdelen Strömslund. Jag tänkte sticka dit. Kanske gör jag en liten film om det. Vi får se. Hej, tack och hej.